Vi är Sara och Roman och vi har precis köpt en van. Vårt mål är att göra en bobar till semestern så att vi kan använda den och åka ut på våra äventyr. På YouTube kommer ni kunna följa våran resa, planering och design, våra motgångar och framgångar och hela vårat bygge. Så nu kör vi! Nu är det dags för mig att mäta upp alla träbjälkar, så vi kommer ju sätta träbjälkar här uppe, fler delar köket och sen även för sängstommen. Så jag ska helt enkelt mäta här för att se exakt hur långa träbjälkar jag ska såga upp. Som ni ser så är jag nu klar med all sågning och vi har faktiskt satt upp allting. Så vi har tejpat, lagt eller bara staplat alla brädor där de ska vara för att helt enkelt få en överblick och se till så att vi verkligen inte har glömt någonting. Så vi har väldigt långa bitar här i golvet och sen har vi alla reglar som vi ska fästa sängen i och även lite för överskåpen. Så nu är det bara att borra in dem här. Men först var vi tvungna att ta bort de här gamla metallhållarna som fanns där. Dock gick det inte helt som planerat. Du drämlar för hårt. Det är okej. Så går det när man drämlar för hårt. Första gången vi skruvar fast någonting i vanen. Hoppas det går. Varför går det inte då? Vi tar borren. Går det inte? Nu så är det plats att skruva. Kan vi förhamra så att du liksom får ett hål eller någonting? Yes. Ja. Så, nästa. Ska du berätta vad vi gör? Ja. Skruvarna vi köpte är skit. Så kallade självborrande. Det är de inte. I alla fall så får vi inte dem att borra in sig i metallen. Så vi tar och markerar där de ska sitta och så förborrar vi hål. Så det blir lite lättare. Ja, nice. Så här gör vi. Okej, vi har behövt utvärdera det här ytterligare en gång för att det här var så mycket svårare än vad vi trodde. Så det vi gör just nu är helt enkelt att vi först förborrar extra utrymme för skruvhuvudet att komma igenom. Exakt. Ja, och sen så kör vi igenom alltihopa så att vi får markeringar i metallen. Och sen så förborrar vi hål i metallen och sen kör vi igenom skruven. Vi löser skit! Ja, okej. Nästa sida. Skriv. Jag fattar ingenting. Bra funkar det. Jag kan inte vara på skruvarna. Träreglarna som sitter här uppe kan vi inte skruva in för det är alldeles för nära själva ytterplåten. Så då kör vi istället Pattex No More Nails. Funkar skitbra, har vi testat förr. Så det är bara att sätta upp här. Och det är även det vi kommer använda på golvet senare. Så står man här bara ett litet tag. Så fäster det. 6.5 hours later. Nu ska vi snart fixa allt golv, men innan vi kan limma det så måste det städas ordentligt.
Så här står Roman och sopar och sen så ska vi självklart etanol allting så vi ser till att det verkligen inte är några partiklar kvar och att limmet fäster ordentligt. Städar igen, som vanligt. Det är det enda vi gör med det här bygget. Utöver att ljuddämpa taket och väggarna så ska vi också lägga på ljuddämpningsmattor på golvet. Vi har köpt mattor från Klimat. Vi har köpt ungefär 5 kvadratmeter i 2 olika paket. Och hur långt det här räcker? Ja, det får vi se. Det vi gör är att vi lägger ut de här pappersbitarna för att helt enkelt kunna veta hur soporna såg ut. Så nu har jag satt ut den, jag har ritat och nu är det dags att klippa dem. Så kan vi sedan använda de här när vi ska såga ut. Det underlättar om man är 2 på det här, då stora långa pappersbitar är inte det enklaste att hantera. Vi använde även en gammal brödkniv för att skära isoleringen. Vi testade med fogsvans, men den smulade isoleringen otroligt mycket, vilket gjorde det svårt att städa efteråt. Brädor och sten och så hålls det på plats. Ja, då är golvisoleringen på plats. Om det är något vi har lärt oss, det är att allting som man tror tar 2 timmar, det tar en hel jävla dag. Så med det sagt, trevlig helg och ut i naturen med er. Roman, vad gör du? Skaka bara lite fogskum.